36. 36. 36. Javni lokalni promet. Lokaltrafik. Lokaltrafik. Gdje je autobusni kolodvor? Var är busshållplatsen? Var är busshållplatsen? Koji autobus vozi u centar? Vilken buss åker till centrum? Vilken buss åker till centrum? Koju liniju moram uzeti? Vilken linje måste jag ta? Vilken linje måste jag ta? Moram li presjedati? Måste jag byta? Måste jag byta? Gdje moram presjesti? Var ska jag byta? Var ska jag byta? Koliko stoji vozna karta? Vad kostar en biljett? Vad kostar en biljett? Koliko stanica ima do centra? Hur många hållplatser är det till centrum? Hur många hållplatser är det till centrum? Morate ovdje izaći. Ni måste stiga av här. Ni måste stiga av här. Morate izaći otraga. Ni måste stiga av bak. Ni måste stiga av bak. Sljedeći metro dolazi za 5 minuta. Nästa tunnelbanetåg kommer om 5 minuter. Nästa tunnelbanetåg kommer om 5 minuter. Sljedeći tramvaj dolazi za 10 minuta. Nästa spårvagn kommer om 10 minuter. Nästa spårvagn kommer om 10 minuter. Sljedeći autobus dolazi za 15 minuta. Nästa buss kommer om 15 minuter. Nästa buss kommer om 15 minuter. Kada vozi zadnji metro? När går sista tunnelbanetåget? När går sista tunnelbanetåget? Kada vozi zadnji tramvaj? När går sista spårvagnen? När går sista spårvagnen? Kada vozi zadnji autobus? När går sista bussen? När går sista bussen? Imate li putnu kartu? Har ni en biljett? Har ni en biljett? Putnu kartu? Ne, nemam. En biljett? Nej, jag har ingen. En biljett? Nej, jag har ingen. Onda morate platiti kaznu. Då måste ni betala böter. Då måste ni betala böter.